Tjenare alla tubare och Facebook vänner. Look here. Titta här. Pow! Pow! Det gick två skott av det. Ja. Tänk om det hade varit i verkligheten. Där hade ni pow! Suttit där. Som en krutsdurk i väggen. Men nu är jag inte sån. Ja, vad fan vill jag? Det vet jag snart själv. Jag vill önska alla en trevlig helg, en trevlig fredagkväll och en kommande helg. Och ni del jag som inte jobbar och ni som jobbar på det trevligt ändå. Ja, själv jag ledig den här helgen. Ja, jag har ju Freja för det mesta så att... idag har jag varit ute med henne flera gånger, men idag ikväll då får hon gå ut själv med henne. Matte går ut med henne själv. Tony, du är på öarna där på Hunderö där ute. Ja? Vilken jävla god lirare du är. Jag pratar med dig i telefonen då. Fy fan vad jag gillar dig alltså. Det känns precis som att vi har känt varandra i hela livet alltså, i princip. Och samma med Pelle i Stockholm som ringde till mig. Hans farsa var... Jag jobbade på spårvägen och när jag jobbade där. Det är lika roligt att prata med dig Pelle. Du som är kock. Ja, inte bock sa jag inte. Kock sa jag. Ja, bock och bock. Alltid kul att prata med er och jag får så jättemycket trevliga meddelanden och samtal och gud vet allt för det. Men ni som då frågar om jag har en pickadoll, ja det är klart att jag har, men den är inte skjutklar. Och det var länge sedan jag sköt med den. Den hänger och dinglar och hackar mask bara, ja. Vad fan ska man välja till när man ingen kärring har, då får den hänga där och dingla och ja, leva sitt eget liv. Men det var inte den pickadollen jag tänkte på, jag tänkte på den med att man skjuter mig. Ja, inga riktiga alltså naturligtvis, jag vill inte ha några riktiga pistoler. Men det var ju någon som skulle skicka några pistoler till mig. Och jag vet inte, jag har ju sagt att ni får gå in på Facebook och kolla på min mail eller på min sida på Facebook. Hasse Johansson. Min bakgrundsbild, mitt konto, jag har tre konto tror jag, men det ena kontot är bara ett som jag använder och det är med James Bond i bakgrunden. Han såg med geväret där och jag i bakgrunden där. Det kontot kan ni gå in och skriva till mig personligt meddelande. Så ska ni få adress och telefonnummer om ni vill skänka mig en pistol eller på pistolen. Leksaksgrejer, ingenting annat. Ja, jag vet inte vad något annat. Så kom inte med det, ni snälla. Då ska jag skjuta en skarp i nästa video, det kan jag lova. Mm. Sen var det någon som påtalade det att jag borde ha en riktig cowboyhatt egentligen. Det var Leppe ifrån Kalmar. Så jag tyckte det att jag skulle ha en riktig cowboyhatt, ja. Jo, det kanske man skulle ha. Jag tycker den är fin i och för sig, va? Men det är väl inte riktigt ett cowboyhatt på det sättet. Men jag vet inte vad man ska få tag i en sån. Är det någon som har någon möjlighet att fixa sånt till mig så får ni gärna höra av er och skicka den till mig. Så ska jag hålla på med mina sändningar, absolut. Jag sitter inte här och tigger och ber om det utan det är om någon känner på det. Det är liksom absolut, det är absolut inte så att jag går ut med hoven och fiskar, absolut inte. Nej, nej. Då duger den här för mig i alla fall. Den duger jättebra, men det är klart att det var kul att ha haft en riktig läderhatt. En riktig cowboyhatt, läderhatt. Det är en riktig skön grej. Det hade jag sett fram emot. Men Placina Tomten kommer till jul nästa år. Ja, nu i år menar jag nästa år. Så är det jul. Det har ju varit. I år menar jag så kanske Tomten kommer till december om man lever. Vad vet jag. Så att vi får se hur det blir med det. Men annars så duger den här, det tycker jag. Perfekt. Det är bara det att jag saknar då två pistoler som jag skulle behöva lossa av några skott här i Angered. Så jag fick lite ordning på grejerna här. Jag gör så gott jag kan. Mitt namn är Obe. Jag är ju här och sköter fastigheterna, parkeringen och allting här. Och håller ordning på grejerna här. Jajamän. Så är det. Ja, nu får jag ursäkta mig att jag är så jävla tjötig, men jag tycker det är hemskt roligt att få alla de här
svar och gensvar, och oavsett vad ni skriver så tycker jag det är himla roligt att få det här. Jag skriver och svarar så fort jag kan och hinner och orkar, och det är fantastiskt roligt det här, tycker jag. Jag hoppas att inte någon ska stänga ner min tub igen nu, för jag tycker att jag har hållit mig ganska lugn nu och inte varit så på rödbetan direkt, tycker jag, som skulle föranleda att de ska stänga ner mig. Men han Håkan Bergmarken, han ska ju tydligen byta plattform. Jag tycker inte om det. Han ska inte göra det, tycker jag. Han ska vara kvar här på tuben. Jag gillar honom jätteskarpt. Och samma, han är båten som sitter i kajutan. När han är på skutan. Och mitt han är på tutan. Han också, och Christer på Filippinerna och så vidare. Det är många som jag tycker jättemycket om. Som jag verkligen vill att de ska vara kvar här på tuben. Jag kommer i alla fall försöka vara kvar här. Jag har ingen lust att krångla och byta kanaler och plattformar och skit. Jag är inte så där bevandrad i det heller i och för sig, va? Så att, jag försöker hänga kvar här så gott det går. Med mina små kommentarer och min ilska. Så är det gott folk. Men så ser det ut. Så ser det ut. Men ni får ha en trevlig helg allihopa. Jag sa det tidigare idag, jag säger det nu igen. Ha en trevlig helg. Må gott allihopa. Lev väl. Så ses vi. Tjingeling.